Det går bra. Vissa av er borde också ha läst briefingen, kanske får tillägga, men vi kör den i alla fall. Jag kommer ihåg att det var lite bilder där och sånt man skulle titta på. Ja, man behöver inte titta på bilderna, det är bara om man är... Jag tittade bara på bilderna. Det är bara om man är amerikansk president och behöver bilderbok för att förstå sammanhanget. Jag läser, jag måste flytta om roboten. Alltså, det är en sån där sak jag tycker att nej, men man kan inte ha AMRAMs på yttersta heller, utan det är Sidewinder som ska ha fingspetsarna. Det är så jag ser på saken. Så tänkte de också, och sen visade det sig att de hade tänkt fel, för de fick fladder. Så, då ska vi bara kolla så att alla system verkar. Nej, jag låter det vara så där för länge. Ja, det är ju inte som att det gör någonting om vingarna tar slut. Nej. Jag skulle dock rekommendera er att se till att ni har med er två hit, två radar. Jag vet inte hur tillförlitlig vår jakt ska vara. Och Henrik, om du har några frågor om Viggen är det bara att köra loss dem. Mm, nej men det är lugnt. Jag tror jag har... Försök att inte få extra drag från landningsstället dock idag. Vi ska flyga rätt långt, så... Du... Jag ska flyga lite... Men jag tror jag vet varför det händer. Och det är när man råkar starta och får extra tyngd på ena landningsstället. Så försök verkligen att när du startar... Låt i princip planet startas själv. Alltså, beroende på vilken trim du har, kan du ställa om trimmet så att nosen liksom pekar uppåt. Kan du ju pröva den starta. Det är lite mer komplicerat. Men det är ett sätt som faktiskt funkar. Det gäller ju, det är det här, man får liksom inte hålla på och studsa och ha sig, utan man får vara bestämd. Nej. Upp. Fast inte för bestämd så att man får motorstål liksom när man lyfter. Ja, men jag har kört lite mer. Jag tror inte det ska vara något problem. Vilken är våran bomb eller vilken QFE ska vara? Vår släpppunkt kommer vara, jag tror det är bryt. Jag måste tjuvkolla här. Vår släpppunkt är brytpunkt 3. Men du behöver inte ange den som målpunkt, därför att det är inte över målet så att säga, utan det är där någonstans vi kommer fälla våra robotar. Ja, just det. Men det är 1053 helt enkelt. Vad sa du? Det var inte QFN där på 1053. Fast QFN behöver du inte tänka på när det kommer till sjömålsrobotar. Okej. Okay. Nu har vi Phantoms ovanför oss också. Förstärkningar. F-16-planen, ni är lite snabbare än oss, så... Eller för sig, vi kan vänta på att de som taktar just nu sticker just nu. Men säg till när ni är klara, men jag är klar för att taxa i alla fall, så det är upp till Enfield 2 när han är klar. Jag håller på här, det går hyfsat bra. Bättre idag i alla fall än tidigare. Nu ska vi se här. Man lär sig alltid mer varje gång. Oh ja. Det finns fortfarande någonstans på nätet, om jag inte lyckats ta bort den. Mitt första Viggen-uppdrag i multiplayer. Där personen ber mig starta upp flygplanet. Jag liksom bara, jag vet inte hur man startar upp flygplanet! Ja, det där är ju... Det är en del att pilla mig för tusan, så att det är... Just det, jag kom fram till att Pitot hit måste vara på också. Just det, bra att du påminner mig. Eller Probe hit. Jag kommer inte ihåg längst, vad den längst bak. Längst bak, det är typ den första knappen på vänster sida. Bara Eagles och tankningsplanet är på väg. Där, Probe hit. Yes. Åh, jag ser att det här står ju Obogs här också. Men det är inte så att man behöver, den verkar ju automatisk på något sätt.
Johan, är du klar för att ja, det? Ja, du har liksom bit där bara. Ja, precis. The fog, Max. Henrik? Mm. Är du klar för att taxa? Nej, inte riktigt. Några små saker kvar bara. Ja, fint. Sen finns det en anti-ice för motorn. Den sitter på högersidan långt bak. Okej. Men jag vet inte, jag låter den vara på auto där. Det låter ja, precis. Ja. Den brukar ta lite kraft om den går igång. Den snar vi ganska mycket över den dagen. Men... jag kom på att jag ska göra på det där viset. Så. Så har jag bytt chatten på mobilen. Jag alltid tabbar bara för att se vad folk skriver. Det är mest bara Pia-flickan som spammar som vanligt. Hon ville höra någonting med briefingen där. Ja, alltså, det har jag dessvärre missat. Så jag får väl alltid tabba och se vad... briefingen. Jag kan ta den väldigt fort. Det här är en operation som kommer vara i två delar. Och den första delen är att vi ska just nu så har vår framryckning till Makeup lett till att Makeup är i våra händer. Det här gör att flygbasen Sochi är en bra position där sovjeterna kan skicka flankanfall mot oss. Av den anledningen så kommer vi att vänta med att taxa till sättan har taxat. Okej. Av den anledningen så kommer vi att anfalla en konvoj utanför Sochi som just nu håller på att frakta trupp och material till flygbasen. När den här konvojen är förstörd så kommer andra delen att börja. Men andra delen är infört imorgon. Så just nu kommer vi att fokusera främst på att anfalla konvojen utanför Sochi som är på 6-8 fartyg. Och vi kommer hjälpas åt med det här. Så F-16-planen bär också bomber för att angripa konvojen. Tanken är att så långt det är möjligt så ska Viggens sjömålsrobotar gå mot konvojens eskort. Sen så ska då F-16-planen ha bättre möjligheter att verka mot de oskyddade lastfartygen. Motstånd. Konvojen eskorteras av 4 stycken robotbåtar som visserligen saknar robotluftvärn men som har relativt effektiva automatkanoner så ni bör inte flyga för nära. Vi misstänker också att kvalificerat flyg har baserats på Sochi. Så vi kommer få eskort av Su-27 Flankers från Krymsk. Dock så är det så att de här Su-27:orna har lite taskigt med bränsle så de kommer avlösas av F-15 Eagles efter 30 minuter. Vi kan dock säga så här, vi vet inte hur effektiv det här jaktskyddet kommer vara. Så därför har vi robot 74 undertill och våra Falcon-kamrater har det. Men det är den bästa strategin att bara skjuta robotarna och sen full burn med hem igen. Ja, och när det kommer till hem så finns det en annan detalj som är värd att tänka på. Jag ska be några tekniker springa ut i banan bara så att jag får några robot 24 under vingarna också. Vi kommer inte återvända till Anapa. Vi kommer flyga till Makeup. Om konvojen inte har sänkts efter första anfallspasset, då kommer vi ladda om på Makeup och vi kommer att förbereda oss för ett anfall till. Det här gäller F-16-planen också. Erik. Rearming complete. Kolla stores config. Min stod inte rätt från början så att den cat 3. Slå över till nav. Ja, just det. Kolla stores management. Då på bromsarna.
eller måste man trycka på AG kanske? Där. 3, 2, 1, High drag 0. Those tail. Jaha, ja, det var här, high drags detta. Och kom ihåg, bestämd take-off. Eller gör som jag, låt planet lyfta lite av sig själv. Ställ upp. High drag alltså. Alltså, den går ju upp eller low drag. Jag tror jag ska göra det. Bekräfta att dina ställe är uppe. Du kan följa mig. Ställ uppe. Max med. Så, nu är jag färdig. Maximalt släckt, ingen efterbränningskammare. Vi ska flyga där lite långt. F-16-planen får helt enkelt komma ikapp. Det går inte att fälla dem ur en brant vinkel annars. Nåja, nu ska vi se. Ja men du, jag är redo, jag kan sätta fan. Vi håller oss relativt låg, dels för att undvika fiendens radar, dels för att sjömålsrobotarna fälls på låg höjd. Vill du ha fixtax här? Jag kommer ifatt. Springfield 1-1, taxi. Vad sa du Henrik? Repetera. Du kanske kan sakta ner lite, du är långt bort från mig Henrik. Vilken höjd vill du ha? Säg 150 meter ungefär. 150. 150, 1-5-0. Jag ligger 20 km från brytpunktet. Jag hör dig där. Bra. Vår formation behöver inte vara så där jätte... När det kommer till att hålla sin plats i formation, och det här kommer verkligen från fel person, för det kan inte jag. Så generellt sett så är det alltid en bra idé att smyga sig fram, så att säga. Istället för att bara lägga på full gas och hoppas på att man kommer ikapp. Därför att den här... Är erfarenhetsfråga Newtons första också. Lag, helt enkelt. Newtons första lag. När man vet liksom hur snabbt den decelererar, då vet man ju liksom hur mycket gas man kan ge. Men alltså, om jag drar tillbaka gasen 10% ungefär, och du bibehåller max mil, då kommer du i kapp förr eller senare liksom. Men nu ligger du lite framför mig, men du kan följa brytpunkterna helt enkelt, så kan jag ta tvåan helt enkelt. Jag gör det nu, jag ska bara justera lite. Jag tror att det blir enklare, men följ brytpunkterna som en regel helt enkelt. Ja, jag ligger på väg mot ettan här nu och så att jag ska bara försöka komma lite. Yes. Nu byter jag till nästa brytpunkt. Yes, samma här. Sväng mot brytpunkten. Springfield 1-1, ta bang. Nej, jag har inte. Jag slår över manuellt till brytpunkt 2 här, trodde jag. Du behöver inte slå över manuellt. Alltså, du slår över automatiskt. Den gör det automatiskt. Din brytpunkt ligger i ungefär 1-3-0, eller hur? Jag kommer att vänta, kanske... Så jag slår över till manuell brytpunkt, så väljer du akt på oss och så trycker du B2 helt enkelt. B2. Och då borde B2 komma upp för dig. B2 har kommit upp. Bra, då är det bara att svänga in mot B2. Svänger in mot B2. Jag kan ju för övrigt avslöja att jag insåg vad navigeringssystemet gjorde av ren slump. Jag flög första kampanjuppdraget i den kampanj som ingår med Viggen. Och så tänkte jag liksom, undra vad den där gula saken gör. Tänk om du menar att jag ska följa den. Så gjorde jag det och så klarade jag uppdraget. Så var det liksom bara, okej. Okay. Vi synroterar. Ja, jag ligger på rak färd mot B2 nu. Bra, det gör jag också. Rakt in i solen. Jajamensan, nästan på. Jag har visuellt på dig. Vi ligger i en linje, vilket faktiskt kommer vara... Det är faktiskt inte helt fel. Fast jag ligger på cirka 600 meter. Hur mycket vill jag skulle komma ner till? 150. Du behöver inte gå ner
riktigt ännu, utan vi kan hålla den här höjden ett tag. Vi kommer få sällskap snart, eller rätt sagt, om allt funkar så kommer vi få sällskap snart. Och det sällskapet så kommer nog inte att kivas på 150. Jag ska faktiskt jo då, där har vi sällskap. Är det du som facklar, eller? Gör det. Ja, jag satt igång då. Jag är ovanför dig. Jag är på 8000. Där, har dig. Det kan vara värt för oss att sakta ner lite. Så, eller fri, vi behöver nog inte sakta ner allt för mycket. Men vår jakteskort är i alla fall fortfarande över land. Ungefär vilken hastighet vill du ha? Bibehåll hastighet tills vidare så får vi se. Alltså flankerplanen kommer till slut att gå över från transfer till eskorttjänst och då kommer de flyga i campus. Det går ryckigt idag alltså. Oh, Jesus! Det var en jättelag spike där. Ja, jag är fortfarande borta. Jag kommer nog få timeout. Ja, jag tror också att du kan få timeout för du har frusit i luften för mig. Erik. Ja. Men du Erik, vi gör så här. Jag kan cirkla över basen. Om du hoppar in och tar ett nytt plan. Har du kraschat ut den eller? Nej, inte än. Okej, okay. Detrimentosumus säger att den korrekta termen är millpower och inte maxmill. Jag lägger mig i en orbit här. Ja, jag ser att den gode herrn verkar ha lite. Ja, det har varit så här hela... Ja. Får vi se vad som händer. Jag ligger på 10 mil från B2. Jag uppfattar att jag ligger också 10 mil från B2. När jag sa att du inte skulle gilla dagens uppdrag, Erik, då var det faktiskt inte det här jag menade. Fast, jag får stänga av DCS här. Tomten kommer med hårda paket idag. Här har vi de hårda paketen. Jag fick hårda. Okej, men då kommer helt enkelt Enfield att försöka gå in. Vision, häng på oss du med. Det är bäst så. Alltså det är inte bättre att försöka hålla ihop rotarna. Jo, jag tycker det. Okej, ni gör som ni vill. Jag väntar vid basen. Du kanske kan landa och tanka så länge. Det kan jag ju prova. Vi fick ett felmeddelande. Var tvungen att gå tillbaka och byta flygplan. Vision. Du har ju ett tankflygplan att hänga på. Är det den som man ser strimman där eller? Nej, tankflygplanet ligger på likartad kurs som oss ner mot Sochi. Jag har banan i sikte så jag går ner på banan. Jag har dessutom aldrig provat att lufttanka så det vore lite första gången vet jag inte. Okej, det här kommer bli intressant därför att vår jakteskort befinner sig där har vi vår eskort borde bryta av för just ja. Det här kommer bli jättekul. Eskorten är ju uppdelad på två olika flights, så att den ena flighten kommer ju just nu svänga för att hjälpa för att hänga på F-16-planen. Ligger de bakom dig, Shooter, eller? Nej, de ligger betydligt längre bort än vad jag skulle vilja, om jag får vara helt ärlig. Nästan så att jag överväger om det inte vore bäst att... never mind. Vi kör på det här. Du får lägga in lite flexibilitet i uppdragen du gör. Ja, men jag har lagt in flexibilitet. Det är bara det att de inte är lika flexibla som de var under testningen. Dessutom så hade jag en backup i form av att det skulle finnas två F-16-plan som flög ner med oss. Fem mil kvar till brytpunkt 2. Ja, just det. Fan också. Triggen kan vara trasig. Så vi får helt enkelt räkna med att vi inte får någon jakteskort och köra det här väldigt aggressivt.
Nära 37 behövt jakteskort egentligen. Sen när vi började flyga mot kvalificerade motståndare. Jag är nervös just nu. Kanske inte det ni vill höra, men... Det kommer gå skitbra det här. Jag ska landa med 3-ton bomber, det kommer gå bra också. Vår jakt, eftersom ni återvänder till basen, triggen är att jakteskorten ska sluta upp när alla plan ur när alla plan har lämnat Anapa-området. Så ska triggern slå igång att de ska sluta upp med sina skyddslingar. Men nu har ju ni återvänt. Det vill säga, jag tror inte att ni lämnade, jag tror inte att ni kom tillräckligt långt bort från området för att... Nej, jag tror inte det. Det här kommer bli intressant, Henrik. Det här kommer bli intressant. Ja, det blir skitbra. Full mark. 4 mil kvar till, 3,5 mil kvar till B2. Yes, vi har i och för sig en trevlig sak och det är att tankflygplanet har sin egen eskort. Vi får be om att tankflygplanets Eagles ingriper istället. För det verkar inte som ryssarna vill göra det. Jag tryckte igång radarn, jag har något blipp här långt borta. Springfield 2-1, on final. Ja, jag ser också det. Fyrkantsfärgat på 120. Ja, precis. Exakt. Yes. Jag tänker gå ner på lägsta redan nu, bara så att du vet det. Precis ovanför vattenlinjen. Okej, okay, jag kommer ner också. Det gör jag, därför att om vi inte har jakteskott, då kommer vi verkligen vilja fälla robotarna och sticka. Verkligen bara sticka. Vad bryter vi? Höger, vänster? Vi bryter vänster, in mot land. Japp. Och sen så kommer brytpunkten ta oss mot makeup. Lite beroende på hur saker ser ut, så kan det vara så att vi helt enkelt bara kör full burn till makeup så att vi kommer in under deras luftvärnsskydd. Makeup har 2 stycken Hawk sites och 1 Patriot site. Så det finns tillräckligt mycket där de kan ge oss täckning om vi bara kommer tillräckligt nära. Flyg inte över bergen. Vi misstänker att över bergen så kan det finnas manpads och över soldiers finns det SA... Ja, vad fan heter de då? En SA-3 i alla fall och samt luftvärnsbandvagnar. Vilken 100 meters jävla flyghöjd, 8 kilometer i brytpunkten. Låter bra. Erik, vi måste prata muggar med Viggen på också sen. Okej. Okay. Jag har tappat kontakten på radar i alla fall, men det är bara att följa brytpunkten alltså. Jag ser fortfarande pricken här faktiskt på väg in här nu, så att jag... Jag vet inte, jag har en jävla Z.exe som stjäl allt jävla bandbredd här. Hur fan vet man, får man reda på vilket... Jag går över till brytpunkt 3. Vad är det för jävla Z.exe? Vad är det för program? Mm. Har du prövat Task Manager? Ja, nu, vänta. Adobe Installer. Ja, det är typ årets Photoshop-uppdatering. Ja, den har ju redan kommit, men vi kan ju i alla fall... Jonathan går över till, eller Shooter går över till brytpunkt 3. Jag har redan gått över till brytpunkt 3. Bra. Jag är också där. 4 mil ut. Jag har fortfarande inte kontakten på radar. Jag slår ner till ungefär 60. Så. Ja. Håll ögonen öppna efter fientlig jakt. Den kommer finnas här någonstans. Det kommer bli värre sen när vi gör brytningen in mot land. Jag är i läge nu för att avfyra i alla fall. Ja, du får avfyra när du vill. Så har DCS kraschat igen. Vi anfaller efter eget huvud. Ja,
Men jag behöver nog köra en liten pop-up så att jag har... Erik, du har ingen sladd som du bara kan stoppa in. Ja, men det spelar ju ingen roll, för då kommer ju att hogga alltihopa det ändå, men nu stängde jag av den, så nu bara, nej, ja. Den kan du inte installera. Nej, no shit. Det är det som är poängen, programjävel. Ja, gud, riktigt. Har du visuellt på dem, shooter? Var nej. Nej. Och så länge du inte har visuellt på dem så är det inte värt att avfyra. Nej. Det är min erfarenhet i alla fall. Man ska väl innanför den här 24 km gränsen också, eller? Du vill vara väldigt, väldigt noggrann, men du kan avfyra någonstans runt 30. Okej. Okay. Nåväl, det finns i alla fall en god sak med det här, och det är att jag inte har... Vi verkar inte ha blivit upptäckta av egentlig radar riktigt ännu. Nu verkar det som lite bättre flyt. Men det är ju intressant ändå att Windows tycker att den process som användaren faktiskt använder, den ska vara sekundär. Siktar vi i ena ändan av konvojen, eller? Ja, jag har dem på radar 30 bort. Men jag tror solen ligger i vägen för mig helt enkelt. Okej. Okay. Var siktar vi att skjuta? Mitten, ändan, kanten av... Glöm inte slå över dina robotar till grupp, för övrigt. Och sen så... Du kan fälla och så låter robotarna göra avgörandet helt enkelt. Mm, de är på det tror jag. Jo då, nu ser jag dem. Precis under solen. Tack så mycket, bonus 2. Jag tänker göra en mindre kursjustering. Fälla... Ja, nu börjar jag få radarkänning också, så... Vi får vara väldigt försiktiga här. Mm. Jag är innanför gränsen nu här. Jag har fattat. Du har lite stånd när du vill. Ska vi se om det här funkar. Ja, jag tänker fälla. Shooter two times bruiser. Fäller. Man drar full rulle vänster. Vilken brytpunkt ska vi dra mot nu förresten? 4. Varför vill inte mina robotar fällas då? Dra mot brytpunkt 4, mina robotar vill inte fällas. Så jag kommer stanna lite här och försöka få iväg dem. Jag vet inte varför de inte vill gå iväg, men... Har du vapenväljaren på ANF? De är på land, tror jag, och på... Nej, det hade jag inte. Attack ska han dra på. Vi prövar. Jag hade för mig att det skulle vara på... att det gick bra att avfyra den på sjö, men... Vi får se. Vi prövar. Fullmar är full efterbrännare på väg mot B4. Då, nu är de iväg. Det var det som var problemet. Två robotar fällda. Shooter har two times bruiser iväg. Ja, du fick en ur eskorten i alla fall. Grymt! En robot missade precis en... turistbåt. Men de var ju också bad. Ja, jag lite. Nice, the blue player Fulmar killed red unknown in Molnia with RB-04. Mina robotar är fortfarande på väg mot målet. Yes, jag har koll på dem. Men var det som så att en av mina robotar missade sitt mål alltså, eller? Ja, en av dem missade, men den andra träffade ju uppenbarligen. Ah, per... Och shooter tog två stycken transportfartyg. Det är gott så. Om jag såg rätt, och det är möjligt att jag inte gjorde det, men det hade varit väldigt roligt, så såg det ut som en av robotarna där ett tag skulle gå mot eskorten som redan var träffad. Bulmar har 1000 poäng, Shooter har 750 poäng. Ja, det är mer poäng för militärfartygen. För eskorten där, ja. Vi ska ju återvända till Makeup och så laddar vi om, så borde vi vara redo för insats lagom tills ni är klara. Ska
vi släppa ner på EBK:n så vi sparar lite bränsle? Du kan, alltså du har fri flygning till Makeup. Så du får välja själv, men så länge som du tror att du är i fara så skulle jag behålla på EBK:n, men du kan ju också kolla på slipsnålen där som kommer berätta för dig hur mycket bränsle du behöver för att komma till din destination. Ja, just det. Och med det, ni ser okej ut. Fan, nu låste hela spelet. Nej. Ja, nu gör det för mig också. Stor lagspack. Nu. Ja, det är okej än så länge. Jättekonstigt att det inte gör det för mig då. Det känns som att det för mig det borde vara liksom... Jag går ner, jag hade redan gått ner till solen. Så. Om jag får mer känning från eventuella MIG-plan så... Det är lustigt, vi borde ha sett dem. Om det är så att du blir anfallen av MIG-plan, ta då full gas upp längs med kusten, för vi har väldigt nära uppe vid ovanför Sochi så har vi ett tankflygplan. Och det har två stycken Eagles som eskorterar och de borde anfalla eventuell jakt om den kommer nära. Okej. Just nu så ser inte jag eventuell jakt, så förhoppningsvis ligger vi så lågt så att de inte plockar upp oss. Men det är B4 vi ska mot, eller hur? Nej, men bra det. Alltså följ bara brytpunkterna så kommer du hamna vid Makeup förr eller senare. God vapeninsats förresten. Tack. Vision håller kort bana 22. Ser dig komma där. Radar känner klockan 1. Fast det är någonting konstigt här. Den säger att jag ska åka ut över havet om jag ska ta mig mot B4. Den har valt B4. Jag ligger i nav. Fortsätt bara rakt fram. Kurs för dig mot Makeup är 034. 100 km. 034. Har bara 22. Nu har jag radar någonting klockan 30. Jag ligger bara på 50 meter så förhoppningsvis så... Fäller reservtank. Och anledningen till att jag fäller den just nu, det är för att när vi ombeväpnas vid Makeup så vill jag ha en ny tank. Det är nämligen så att om du landar planet och har en tank på dig, då kommer den tanken inte fyllas på igen. Okej. Vet inte riktigt varför det är så, men det är tydligen bara så. Fullmar flyger nästan 034. Ligger på 034. Fan, Pia flicka, nu glömde vi ju musiken under anfallet också. Alla vet att det är musiken som gör det stämningsfullt. Ja, jag går ner till 95% ungefär. Direkt här. Och sen tänkte jag stiga mot... i denna riktningen sen tills vi når kurslinjen och sen svänga upp mot waypoint 2. Kör du gå mot B5? Jag tänkte stiga till 10 000 ungefär. Du ligger gott på kurs... Hart. Topp. 368-369. Jag fattar fanken inte varför den inte talar om för mig. Den gula indikeringen liksom visar absolut inte liksom... Pröva aktpost B5 då. B5. Bättre. Då säger den 4 mil till mig. Det kan vara så att den tycker att du inte placerade B4 helt enkelt. Ah. Nu är jag B5 och den ligger rätt på här, det ser bra ut. Gott så. 350, 7000 fot. Oroa inte Pia flickan, vi ska göra ett anfall till och då kan vi förhoppningsvis sätta igång flygen.
Enfield has cleared the battle space. Springfield, you are clear to engage. 10,000 foot. 30 kilometer till Minecop, eller till B5. Planar yes, du kan börja sakta ner lite då. Jag släpper ner här nu och går upp på autothrottel. Kommer ner i höjd också. Jag går alltså inte ut mot waypoint 1, utan jag går ut mot den linjen som går från waypoint 1 till waypoint 2. Okej. Okay. Jag vill för övrigt informera dig, Olmar, om att det finns flygplan som håller på att landa på Makeup just nu, så det kan vara värt att hålla koll på dem. Fattat. Jag börjar svänga mot waypoint 2. Fattat. Men den kursen som jag har rakt in mot B5 nu, Makeup, den kommer att ta mig ganska rakt in mot landningsbanan. Om du kan ju välja L-mål också, annars. Alltså L-S då, eller? Basen. Nej, L-mål. För då får du... Då har du liksom rak kurs på flygfältet. Mhm. L-mål har vi valt där. Så. Rätt kilometer i flygfältet, säger han nu. Yes. Min bedömning av konvojen är att den aktre delen av konvojen kommer vara mer sårbar eftersom det är där som det har tappat ett eskortfartyg. Men förhoppningsvis borde vi vara insatsklara lagom tills att F-16-planen kom fram runt Sochi. Jag har ett felmeddelande som säger bra 24 längst upp till höger. Det blir en bränslevarning. Det är 24% bränsle kvar. Mm, ja, jag vet. Jag har lite koll på den, så jag håller på och försöker att ta det piano med den. Jag skulle rekommendera att du landar från andra hållet, därför att transportflygplanen som just nu är i luften, okay, över Makeup kommer in där. Okej. Okay. Men det är enbart så att du inte liksom ska kollidera med dem head on. Ja, just det. Jag ser Makeup nu, ja. Min egen bränsle är på 60%, så. Se fan inte head up displayen, alltså. Var det mer rar som man kan ha den här ner på det här. Ska vi se, det borde funka. Ska se. Det är något bra som har det. Kör du ligga på mot L1? Jag ser planen lyfta där. Thrust reverse engagerad. Hjulen är nere. På väg in. 550 km timmen ungefär. Lycka till, du kan göra det här. 8 minuter till. Ja, där hade vi flygbasen. Ja, men då kommer jag in rakt efter dig så att vi slipper ha så att vi slipper ha röjning på transportoperationerna längre än nödvändigt. Mm. Jag taxar av så fort jag kommit ner om allting går bra i slutändan av rakan. Du har transportplan på väg in rakt kontrakurs. Jag säger igen, transportplan på väg in rakt kontrakurs. Uppfattat. Jag tror inte han kan avbryta än som han vill. Jag kommer gå runt. Och som sagt, han kommer från andra hållet. Skulle jag ha droppat förresten tanken, eller? Helt nödvändigt är det inte. Du kan göra det om du vill, men som sagt, du får som max 20% bränsle till på det. Ja, jag skiter i det nu. Just nu så vill jag bara komma ner här snyggt upp lite. Du har inte en... Du har ett transportplan på banan. Aj fan. Jag försökte säga det till dig. Avbryt.
ligger i snår, så att några varv kan man alltid göra. Ja, så, så länge du inte kör igång efterbränningskammaren så kommer du att klara dig fint. Mm. Jag gör en sväng och kommer tillbaks. Kom in från samma håll som transportplanen bara, så är du guld. Var det samma håll som jag gick in från nu, eller? Nej, samma håll som transportplanen kommer in ifrån. Det vill säga, från klockan, du gör en brytning och så svänger du in. Så att även om du landar samtidigt som ett transportplan så landar du inte, liksom inte. Jag passerar ovanför dig nu. Okej. Okay. Ser banan där. Ska försöka få. Överväger nästan lite om man inte borde. Nej. Jag funderade lite på att använda attackraketer mot resterande konvojer, men jag tror att det skulle vara dumt. Attackraketer är visserligen roliga att använda, men jag tror ändå att bekräftad kill med att bära två stycken robot 04 är att föredra. Shuro går över till landningsläget. Nu ska vi se. Pair. Du är på väg åt fel håll. Ja, jag vet inte hur jag kommer runt. Du kan fälla in ställen så länge. Behöver de inte just nu. Shuro på väg ner. Vi kör en stridsmässig landning som vi kan under indikaterna. Ja, jag kommer ner, ska vi se om vi kan försöka ta det här. Kom inte in från den sida du kom in i senast. Okej, okay, det är precis den som jag tänkte jag skulle försöka komma in ifrån. Så jag försöker säga till dig att du behöver komma in från andra hållet så att så att alla, inklusive vi, transportplanen och jag själv kommer från samma håll. Mm. Landar du in därifrån så får vi en härlig frontalkrock mitt i banan. Ja, det ska vi göra. Ja, det är liksom, du har redan, och då kan jag garantera dig att ditt callsign kommer bli väldigt deprimerande. Ja, jag flyger runt och kommer in. Har landat. Och alltså, jag vet att jag kan låta lite halvt gnällig när jag säger allt det här, men jag säger, jag har lärt mig de här läxorna. Jag försöker bara vidarebefordra dem. Mm, ja men det är helt. Jag har aldrig landat på Mycoptra. Jag är bara nervös med mitt bränsle. Jag tror att jag har gjort det, men bara på en multiplayer server. Och ja, det är lätt att bli nervös över sitt bränsle, men du behöver inte vara det. Det är det som är det fina med Viggen. Så länge du inte står på efterbränningskammaren, då klarar man sig förvånansvärt bra med. Mm. Jag tror det är en heavy på väg in där. Du har ja, det är det. Så kolla bara på vart heavies kommer ifrån. Så smyger du in bakom någon av dem helt enkelt. Ja. Lägg dig bakom han globbasten där nere bara och så smyg in efteråt. Ja. Jag har hittat ett gäng F4 också. Men de verkar. Han är på inflygning där på banan. Du har ju banan på din högra sida där. Högra sida, ja, precis. Ja. Så han är där nere. Passerar över de här två vägarna nu. Okej. Okay. Shuro har hittat ett gäng väldigt konstigt parkerade F4. Du behöver inte ligga så högt, utan ta du och dra gasen. Ja, vår skort är trevligt. Har de bemödat sig att ansluta er till er? Ja, titta där! Request rearming. Copy. Somliga får fin skort, men det där är också en skort som har lite lägre bränslenivåer, så. Hörru, Vision, du får lägga dig lite närmare här. Ja. Titta så snyggt de flyger, vi kan väl inte vara sämre. LOL, ersättningseskorten i form av F-15 är redan i luften. Håll för fart. 4.32. Den där landningen kommer aldrig gå. Nej. Sväng runt. Försök lägga dig i en väldigt svag kurva. Mm. För då kommer du blöda av fart. Inte allt för
inte allt för skarp, bara liksom nice and easy, och så sen så när du ser flygbasen i ditt visuella fält igen, då är det bara att svänga ner in i den. Mm. Jag har aldrig liksom, det tog mig ett tag för mig att uppskatta overhead brakes, men de fungerar ändå rätt bra. Mm. Jag kommer runt i en svag högerkurva här, får vi se. Alltså, det är ett gäng F-15 som fullständigt racear ner mot Sochi just nu, och jag vet inte riktigt varför. Det är jätteroligt att de gör det, för de kommer få slut på bränsle om de fortsätter fullständigt köra hela jäkla racetrack. Jag lägger mig till en liten svag höger här för att rätta in oss mot waypoint 3. Ja. Jag vet inte vart våra Su-25 eller Su-27 gjort iväg, men jag tror de har återvänt till basen. Allt slut på... Och där överkorrigerade jag, men det blir snygga bilder i alla fall. Sure har tankat om, men jag väntar på dig helt enkelt. Mm. Så fäller du ut stället. Waypoint-kärveten. Ställ ut. Det är svårt. Och så tar du en lugn och fin sväng in mot banan. Drar av lite gas. Och så ser du till att ha reversatorn redo. Ja, den är redo. Ligger målen vid waypoint 3, eller? Jag kör autothrottle på... Rearming complete. Det ser ut som att vi har några friendlies misstänker F-15 på 36 000 fot. De racear mot röda mål på 36 000 fot också. Uppfattat. Svingen mot banan. Jag tror jag ser Globemaster där också nu som är på väg in. Hercules visserligen, men Hercules, tillräckligt. Ja. Någon stor kära. Yes. Det bara följer honom in. Det finns bara en annan stor kära i luften och han kommer vänta på dig. Okej. Okay. Fem minuter ungefär till waypoint 3. Åh, det är skort tak. De hänger på lydigt. Det är bra. Okej. Okay. Det verkar som att de bara, men Viggens kan vi förlora, men F-16s. No way. Du behöver lite mer mot banan. Lite mer mot banan. Du ligger lite konstigt där nu. Vi är ju ganska... Jag tror att du överkompenserar lite för vinden. Okej. Okay. Så vi är ju lite känsliga nu innan vi har fällt lasten. Ja, dra upp spaken lite. Men det ser ut som att vi har F-15 på väg in för att ta hand om... Ja, bra. Ooh, det där... Shit. Där var svårt. Ja. Nej. Kolla om du kan beordra dina mekaniker och reparera planet. Jag tror inte du kan det, för du är död. Ja, jag lever väldigt, väldigt död. Ja, jag kom in för snett helt enkelt. Yes. Ja. Kolla om du kan öppna communications menu och reparera planet. Men om du inte kan det så kan du ta ett nytt plan om du vill. Ja, det är ju bara att starta och så flyga direkt mot makeup kanske. Alltså han behöver inte ens flyga direkt mot makeup, han kan flyga direkt mot målet. Han kommer ha lättare, att navigera på det viset också. Jag har ett nytt plan här, jag fixar det. Yes, men Shooter taxar och återgår mot målområdet då. Då kommer vi anfalla lite ensamma helt enkelt, men vi kommer hålla pressen uppe på... Aha, i alla fall. Jag ska bara låta det där sista transportplanet landa så vi har allt vi behöver. Det här är 3 minuter. Tråkigt. Det såg rätt bra ut där ett tag, men jag är inte heller den bästa personen när det kommer till att försöka hjälpa folk att landa ordentligt. Alltså mina landningar krävde 37:e divisionen. Lägger du dig lite grann åt höger? Ja. Nej, så jag kommer ha en stor inbränd sol snart i monitorn. Så. Det var bara för fotografiskt. Ja, okej. Okay. Bara narcissistiska ändamål. Ja. Här kommer sista häven in. Ska vi börja spana efter mål här? Vi är ju framme om 2 minuter.
Ja, man borde ju se någonting. Vi kan börja med att gå AG, Air to Ground, Master Arm On, CSIP, stämmer det? Ska det CCRP eller CCRP? Nej, CSIP är det. CCRP. Ja, Continuous Computed Impact Point. Just det. Oj, vad jag steglar då. Tänk på att konvojen kan ha rört sig från brytpunkten. Brytpunkten rör ju inte på sig. Uppfattat. Där har ju Viggen med sin markradar faktiskt en fördel. Förresten, min film från förra uppdraget, den ordnar till sig nu, så nu ska jag ladda upp den senare. Kan det vara så att du helt enkelt glömde att stänga av inspelningen? Jag tror inte det. Eller jag vet, jag är inte 100, men jag tror inte. Alltså, man kan ju inte röra filmen medan man spelar in. Nej, det är ju liksom, ja, en regel. Kanske. Följer våran rutt, den förmodade rutten hos fiendekonvojen? Nej, den är liksom som en stöt, så att säga. Så runt brytpunkt 3 så förväntas ni börja titta efter fienden. Jag måste vänta tills Heavy är av banan övrigt. Oj. Jag har ingenting. Kan ni ha sänkt dem då, allihop eller? Nej, det kan jag inte. Men om ni inte har fått kontakt med dem innan ni är i höjd med Sochi flygplats, så börjar jag svänga in mot Sochi flygplats. Men är det någonting jag har lärt mig så är att, alltså, till och med fregatter, de är bara som små prickar. De är inte stora, alltså. Så det måste vara ganska stora fartyg för att kunna se dem tydligt. Men 3000 meter tycker man ju borde vara. Ja. Okej. Okay. Elsa, din son att 37:e vakar över honom, Pia. Eller vänta, då kommer han aldrig somna. Vi har en inkommande kärra här. 27 000. Oj. Kan vara. Och jag tror det ligger en eagle efter honom faktiskt. Ja, jag tror det också. Och er egen eskort bryter också av för att anfalla honom. Så det är rätt goda händer, alltså. Jag har dem. Våran. Ja. Klockan 9. 9? Ja. Visuellt. Shooter startar från makeup. Rullar vi in. Fullmant axlar på vad vi nu var någonstans från början. Jag tror vi kan droppa tack. Centertanken. Ja, bra. Jaha, så gjorde man inte det. Hur mycket har det fällt? Nej! Nej! Gjorde du det också? Fan, det är vårt just det. Allt. Har inte jag lärt er att hålla koll efter att inte göra sådär? Åh! Nåväl, det har... Ja, men... Jag har ju bara sett... Ja, nu funkar fällningen och så fäller de tankar. Ja. Ni kan alltid gå upp mot makeup och ladda om där. Ja. Det är rätt kort flygning. Ja, det... Ja, fan. It is what it is. Fan, vi hade ju världens... lägen. Gun, strafe. Vad gjorde ni i fällen egentligen i handen? Ja. Båda två! Oj. Ja, men jag gjorde det som han sa. Det var det. Ja, men jag skulle precis varna dig. Så bara, ja. Alltså, om ni vill vara lite nytta, så kan ni kolla om det finns fler MIG-plan i området och skjuta ner dem så länge. Ja. Det är någon röd där, ja, det är det. Då måste vi vända tillbaka lite igen. Shooter, nu när jag startar, då ska den här vara i ref låla, eller hur? Stämmer bra det. Och sen så när du har programmerat in den... Ja, den är borta nu. Den är borta. De fick den där sista. Så kan du gå över till ut. Tror jag. Var har vi dem? Jag tappade båtarna. Nej, jag har tappat dem också. Shooter tillväg mot brytpunkt 3. Nåväl, det finns lite silver lining i det här. Jag kommer antagligen ha lyckats slå ut några fler ur eskorten åt er.
hoppas vi. Och så B. Ja, vad fan. Det var ju liksom så här, ja men tryck på den och sen så ja, väljer man vad man vill dumpa, eller hur? Ett F-16-plan har konvojen precis klockan 6 nu. Ja, det är jag. Ja, jag ser dem. Men det är en löst. Ja, make-up, är det, vilken styrpunkt är det? Det ska vara den sista styrpunkten. Make-up ligger just nu i 065. Ja, jag har den, 160. Flyg inte över Sochi, för över Sochi finns det luftvärn. Ja, jag går mot make-up. Se om vi kan hitta igen varandra igen. Jag tror du är bakom mig lite grann. Yes, jag har dig. Ja, jag går mot make-up. Där, där. Ulmar startar ifrån Anapa. Gott så. Jag sätter waypoint 5 då som selection. Ja, det kan man göra. Då får man kanske in flygning. Så. Bra. Jag ligger på 15. Detrimento Suus. Alltså, ni borde flyga F-18. Där är det naturligt att dumpa verkanslasten. Ja, men där finns det ju en sån som man inte ska trycka på. Där finns det ju val. Då är det en stor röd knapp som det står Do Not Press på. Den är ju visserligen gul, svart och vit, den här knappen, men ja. Ja, men... Jag vet. Vi har aldrig haft bomblast och fällt tankar innan. De tur att ni får öva lite på det då. Det är liksom on the job practice. Alltså RTFM. Jag vet inte riktigt vad F-15-planen håller på med om de går defensiv mot SAMs. Men de håller på med riktig luftakrobatik över nära Sochi stad. Så går de bara upp på höjd, vad vet jag. Fulmar Airborne, 22 kilometer ifrån B1. Ska jag sikta mot en annan punkt för att nå konvojen bäst? Alltså, du kan tekniskt sett flyga mot B1. Jag tror jag ser dig och eskorten. Du kan flyga mot B1. Jag kan flyga mot B1 en gång. Jag är klockan 11, det är klockan 11. Okej. Okay. Om du vill alltså. Jag dumpar facklor. Nödvändigt. Ja, men vi tar B1 på en gång, det är bra. Ja, jag har det. Eller jag har facklorna i alla fall. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 142, 4100, F, 6000, hot. Okej, så det finns någonting... AWACS ska ha mig precis en... Då får du några till. Ja, har det. Visuellt. Nu ska jag kolla här hur man stänger av radarn, därför att jag misstänker att någonting som kan orsaka lägespacks för er, det är då min markradar över bergen. Bra, 139, 4100, at 27,000, hot. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 140, 4100, at 26,000, hot. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 136, 4100, at 28,000, hot. Jag måste ha fixat buggen så man kan ladda om facklorna. Gud, vad härligt det är med 227 på min flank. Alltså, ska ju vara... bara rätt för att slå av den, för det, då är det passiv radar. Jag tror jag tappar dig. Tar du några få till också? Men när jag trycker på en så får jag inte passiv radar av den. En av er eskort plockade en MiG 21 precis. Jag går ner lite i hastighet då. Ja, 460. Och nu har jag fältet i sikte också. Kanske ska börja gå ner på höjd. Fulmar ligger 300 meter över vågorna. 19 mil från brytpunkt 3. Ja, det är 4 minuter kvar tills vi är framme till... Tjur går ner på lågan för anfall mot konvojen. Hörda musiken. Ja, det blir inte mer 37, alltså... Visstligen så är jag 10 mil från det, men... Kommer konvojen vara lite närmare? Ja, där dök
en fylld upp på skåpet. Vi passerar er precis just nu. Vi passerar en av oss. Mm. Ja, den av er som syns på datalinken. Minus två! Ja, jag såg det. Minus två. Är det era poäng, eller? Nej, det är din höjd, eller en av en fils höjd. Ja, det är nog... Ja, det är inte jag, för jag ligger på 300. Jag ligger precis ovanför bergstopparna här. Ja. Så, ja, då ska vi gå över till 6-0 radar. Och så ska vi börja svepa efter konvojen. Det är vad vi kan få in för träffar. Ja, man har ingen övervikt nu. Jag ligger på din klockan 1 nu. Okej, jag har 2700. Ja, det är lugnt. Ja, 2800. Volmar, du kan i alla fall vara lugn över en sak. Mm. Vi kommer aldrig, jag repeterar aldrig, att ge folk callsigns efter crashlandningar. Därför att då skulle jag fått ett sånt för länge sedan. Yes, radarkontakt. De här ljusen som kommer upp runt själva radarskärmen där... Det är riktning på inkommande radarsignaler, men det kan också vara vänskapliga radarsignaler. Ja, just det. Så man, ja, det man får använda lite funderingar för att tänka, ja, men är det fienden eller är det... De brukar säga att om du hör på tonen, den motsvarar på något sätt... Alltså, vilkens radarvarnare... plockar ju in signalerna och bara signalerna. Det är lite svårt att förklara, men det är så det är. Liksom du hör signalerna i... Vad fan är det där? Jag har någonting... Men det jag skulle säga med tonen där, det är att ju högre ton, desto modernare system brukar oftast röra sig. Nej, okej. Det är ju... Tonen är liksom motsvarar frekvensen, ja, på radarn så. Precis. Och... Om det piper med, alltså, och ju tätare pipen kommer, desto högre pulsrepetitionsfrekvens har du också. Mm. Ska vi börja gå ner i höjden? Ja, jag börjar dyka lite grann här. Jag tänker att det är bana 22 som gäller, så jag tänker att vi går förbi på högersidan av banan och sen så vänster varv in. Det är ingen som är med nu, eller? Nej, negativt. Ut över havet. 13 mil långt ifrån land. Ingenting på radarn. Stort tomt hav. Jag ser att du är här någonstans, för det är ett par stora flankers med. Ja. Det är också ett sätt att få early warning. Alltså, er skort ingrep ju precis som de skulle också. Så. Och de har ju hängt på, så eskorten har uppenbarligen fungerat bra. Jättebra. Just det, kanske inte. Vad säger jag, 10? Det här med lite fartyg, ja. Jag måste placera mig inför en break här, om du ska göra en rå, snygg break. Måste jag ha med dem. Har du någon i närheten av B3 shooter? Svar nej, de har förbiflygning och sen... De har tvungna flyga från B3 rakt fram. Frågan är hur de här kommer att agera när vi ska landa. Ska De kommer inte landa med er, de kommer sticka hem. Jag ligger förvånansvärt nära nu. Shooter, Bruiser 2. Shooter, Bruiser times 2. Jag drar av gasen. Robotarna söker sig mot målet. Jag sticker det mot makeup. Topp.
Vad sa du? För, det är bortanför B3 alltså? Ja, därför att B3 är egentligen det som var tänkt att vara vår släpppunkt. Jag förstår det. Så... Jag var med igen. Men förhoppningsvis så skapar jag snart ett rökmoln som kan få ta på lut. Ja, som du kan få titta på. Jag har ingenting på radar än så länge. B3 ligger mitt i nu här och ligger 10 mil bort. Fortsätt mot B3 så länge, för det är ett bra riktmärke. Så slår du helt enkelt på radarn och börjar leta med radarn runt B3. Mm, den går redan på 120. Okej, här kommer robotar. Hello. En eskort, ett fraktfartyg. Bra. Så det är mindre eskort att oroa sig för. Alltså, nu ska man ju ha handsignaler, det var så jävla skev. Ja, precis va. Wow. Jag tänkte jag går bortanför vägen här. Ja, du vänder mig tror jag. Ja, bra. Ja, Pia-flickan. Bruiser är sjömålsrobot. Det är NATO-kod för avfyrning av sjömålsrobot. Ja, alltså Pia-flickan har ju faktiskt en väldigt rolig kommentar här. Kan du fortsätta? Jag ska behöva googla lite. Jag bryter bara in. Landar. Ja. Får se, vad har vi där? Nej, jag såg inte det. Vad är det? 8 mil till brytpunkt 3, ingenting på radarn. Där har jag dig. Ställ ut. Ah, det var stormfågel som fullmar var. Vad var det? Just det. Jag ska kolla vad... Det finns ett plan som heter fullmar. Okay. Ja, det gör det. Andra världskriget. Just det. Nästan bra, rakt på där. Shit. Och ju Skoa också som är labb. Det är en sån här liten cool grej. Ja, är det det? Labb? Jajamensan. Det finns ett plan som heter Skoa också om jag inte minns fel. Jo, jag har en byggsel. Ah, titta. Ingen byggnad i lådan. Jag gillar den. Den är så ful så den är läcker. Ja, men den är lite skön. Ah! Fullmar har radareko. Jag tror jag har ett bra callsign för dig, om inte annat. Men det kommer i sådana fall att röstas om och i vanlig anda. Och det är lunnefågel. Fast det engelska namnet, Puffin. Puffin. För du flyger ju bra. Och flygningen går rätt hyfsat. Så länge som du har en stabil grund att starta på. Och sen så, ja. Sen så träffar du saker som finns i vattnet. Springfield 2, jag ligger på banans vänstra sida. Så du kan ta den högra. Jag är på väg in mot konvojen nu här i alla fall. Lycka till! Har den på... Ja, man blir... Shuri är på väg in över land. En bra bit borta för B3. Men i alla fall... Den är på radarn. Vi känner ner det. Jag har en flygare här uppe också. Ja, de är era. Tack. Det är två stycken sur-27-or som agerar i skott. Shuri knappar in L-mål på... Är fixad banan. Navigeringen. Kommer ner lite längre. 200 meter. Precis. Det gick ju bra. Vi kommer ju ner rätt fort. Bägge två. Vi kör banan. Jag tror jag ställer mig här och... Laddar dem? Ja. Ja, vi har ju sån här... kallas den där? Ja, så du har ju landat en hel del Globemasters med utrustning åt er. Kom också ihåg att Makeup är också slutgiltig flygplats, så att ni kommer inte behöva flyga tillbaka till Anapa sen när konvojen är förintad.
Är det den som ligger på LS mål? Ja, det var den du landade på förut. Ja, kraschade på. Alltså, ditt plan kom ner på marken, det är väl ändå en landning? Ja, det gjorde det. Det gjorde det definitivt. Den att du borde skjutit ut det innan planet nådde marken, det var en annan sak. alltså, jag ska verkligen ge det kavatet. Jag är den sista, absolut den sista, som ska mobba folk för deras landningar. För det tog mig över ett år att tillförlitligt landa en Viggen. Ja, det är inte pillet där, men det funkar hyfsat i alla fall. Alltså, det var först när jag verkligen började nöta Viggen tillsammans med 37 som jag faktiskt kan landa Viggen utan att krascha planet. Men det finns rakt och snyggt och prydligt. Hade jag tagit den första landningen, om det inte hade varit någonting i vägen där, då hade det inte varit det. Alltså, det finns en annan film där jag där vi flyger på Persian Gulf-kartan och jag och Airfix flyger från en ö mitt i Persiska viken. Vårt mål är att rensa omgivningen från fientliga fartyg. Så jag startar landar på den här ön med ja, det Erik. Med luftvärn eller med robotar. Så jag, ja, fan, jag har sagt till om det. Jag lastar. De tankar väl först? Aha. De borde tanka först, ja. Och det absolut roligaste med det här, det är att... Glömde du dra upp stapeln? Ja, det är det. Jag ska låta F6 om planen sköta sin kommunikation när jag berättar roliga anekdoter. Det är i alla fall det där gamla roliga ställproblemet som du hade förra uppdraget. Det hade jag då. Det hade jag hela tiden då. Din eskort är för övrigt på väg hem, så du är ensam där. Så att du vet att jag har luftbroms. Konvoj i sikte i läge. Bruiser. Airfix. Bruiser-broms där ute. Yes, du kan sticka mot makeup. Jag trodde jag hade fällt in den. Så. Robotar är i luften. Bryt till vänster. Du förbereder sig för land. Är fix klar? Ni kan starta. Jag kan vänta med landningen tills ni är... Jag har inte taxat till banan än, så att är du nära så är det bara att gå ner. Så nära är jag inte. Eller rätt sagt, jag vet inte. Jag håller på att titta på vapeninsatsen av robotar här nu. En av robotarna verkar gå mot det civila fartyget och en mot ett lastfartyg, så jag skulle gissa på 2F. Nej, den gick ju över det civila fartyget. Aj. Det innebär antagligen att det civila fartyget har för låg radarprofil för att våra sjömålsrobotar ska låsa på den. Springfield 1, tack så. Det innebär att ni får ta det med bomber. Vi träffade ingenting ur eskorten, så det finns fortfarande 3 stycken korvetter som eskorterar konvojen. Men jag killed Red Unknown in Elnia, vad är det för någonting då? Vad sa du? Ja, men du... Springfield 2? Elnia är ett lastfartyg. Ja, jag fick svordomar från marknationen. Ja, du kanske inte har tankat färdigt. Ja, han sa det, jo. Kolla så att du har vapnen och så de inte har tankat på. Ja, det verkar vara. Shuru kommer in för landning närmaste banan om ni inte har någonting emot det. Eller vill ni starta först så gör runt. Men vi är inte framme vid banänden än. Okej, men då buggar jag. Vi tänker starta bana 22 bara så du vet. Jag vet, och jag kommer in från motsatt riktning, ni vet. Det var just därför jag ville kolla med er först. Men nu är jag på väg in. Det är bra om det var att robotarna missade det. Då får vi någonting här. Ja, precis.
Det är bara synd att de tar de enkla målen och lämnar de svåra till oss. Ja, nej, men alltså, precis. Ni kan fortsätta anfalla konvojfartygen. Eller så väntar ni helt enkelt på att de har lastat på Rob. Alltså, jag tror inte jag behöver så mycket mer bränsle här. Så... jag kommer antagligen kunna gasa ikapp er och få iväg en salva till. Men som sagt, jag är på väg in bana 04 nu. Det är inte direkt den rakaste vägen till... nej. Bana. Om man trycker fler gånger på L-mål så switchar den mellan två stycken olika. Då är det antagligen så att den andra är anappa, men du kan trycka på F10 så får du upp en... jag undrar om det inte är att den växlar banriktning. Är det banriktning? Okej. Okay. L1 och L2 får den upp nämligen på... så det kan vara så att eftersom du startar från anappa så kan anappa dyka upp. Jag ska se. Men vad får du för avståndsmätning? Just nu, jag flyger in över kusten just nu. 11 mil har jag. Flyger rakt mot den. Ja, och som det enda är. Trycker L2 då? Över till L2 så är det också 11 mil och exakt samma. Så det är nog säkert två olika. Det är banriktningar. Banriktningen tror jag. Det är säkert banriktningar. Kör du på vägen på bana 04? Gud, jag hackar efter. Alltså, jag behöver hitta ett sätt att stänga av min radar på, för jag misstänker att den drar en hel del på mitt system, eftersom det är jag som har där så. Men jag trycker på knappen för att sätta radarn i passivt läge, och den vill inte göra det. Jag vet inte varför. Jag har ju den här radar, trevalsväljaren har jag på en fyrvalsswitch på trotten, så jag bara kan manövrera det skitligt. Jag tar en titt på det när jag står. Jag fick sig rullar. Nej, vänta. Ge mig en chans. Jag skojar bara. Jag skulle... Ja. Jag skrämde dig istället för shooter. Ja, fast jag har en rätt bra bild över vad som finns framför mig. Så... vi kan gå ut på banan och... Airfix holding short runway 22. Då svänger jag av banan så fort som möjligt. Ja, du kommer nog inte ens komma i närheten. Nej, han står ju praktiken redan still. Jag får vänta på att söndagsföraren där borta ska komma ikapp. Nationalgardet. Kayanskaya arrival. Shooter är av banan. A.K.A. Two Wheels. Reliant. Tänk att få det som callsign. Precis. Det är nog lite för snällt för att funka som callsign. Det var någon stridspilot som sa de bevingade orden att den mest orealistiska delen av Top Gun. Det var de passande callsignen. De coola callsignen framförallt. Mm. Jag vill ha porn stash. Varsågod, ta det. Det är helt okej. Jag ska inte. Jag vet för övrigt never mind. Då ska vi stå still och så ska vi mission på banan. Redo. Request refueling. Okay, copy. Kolla mina kontroller. Där har jag radar stick. Vad har jag på den? Där har jag robot 5 stick och där har jag trim. Där har jag 5 mil till Michael. Vad hade jag där? Där. Jag har också A. Rotera. Det låg något vrak där på sidan av banan. Det känner vi inte till. Jag har ingen aning vad det är för något. Okej, så ingen av mina grejer här stänger av radarn. Det är sant då. Min radar går för fulla muggar här också. Jag kan inte heller stänga av den. Det är för sig, jag kanske behöver köra det. Vi får se. Det här kommer bli en 2 timmars film, tror jag. Vi prövar.
Alltså vi flög ut så rakt så att man hör de här markörerna. Ja, jag har ett eko på radarn här. Okej. Refueling complete. Vilken bas gick våran eskort till? De gick tillbaka till Krymsk. Okej. Eller en appa i F-16-planens fall. Ett eko som närmar sig fort här. Jag låser upp det i single track mode. Som inte finns på AWACS, eller? Ja, det är helt vitt på radarn. Oj då. Jag har ingenting. Jag tittar inte så noga, jag försöker... Rearming complete. Jag har den på 80 mark. Ombeväpning är klar. Shooter taxar. Nej, det är bara våran sjöfågel som är på väg tillbaks. Jag skulle bara skrämmas lite. Ja, okej. För jag har två stycken planer uppe. Är det... Nej, det är inte 9. Jag har två kärror över mig till klockan 11. Ser du några facklor? Nej, negativt. Inga facklor alls. Har du visuellt på mig, Vision? Ja, då, det kan man långt säga. Så snyggt. Så illa är det inte. Försök att inte fälla några bomber i havet. Eller rätt sagt, fäll en massa bomber i havet nu. Men fäll dem en i taget. Ah, det är så snyggt. Det är så snyggt. Jag vet, ja, det är... Jag tror jag blir svält på Mycop nu i alla fall. Bra, shooter kommer starta innan du landar, bara så du vet det. Slipper vi solen i ögonen i alla fall. Ja. Ska jag ta mig runt och ta mig in på samma ställe som jag kraschade på, eller? Nej, men du kan landa åt vilket håll du vill egentligen. Det verkar vara väldigt tomt på datalänken i alla fall. Wow. Jag trodde du skulle se på din vänstra balk. Så vi har knappt styrfart. Vi ökar lite. Okej då. Det är upp. Vi kommer från solen. Ja, men den låten borde ju absolut lägga in. Jag ligger på 95% nu då. Ja. Även om det är Adam Gul och Hulstadsjakten borde jag absolut lägga till den. Flykt. Kan man landa i 700 km/h? Det kan man väl inte? Nej. Rekommenderas inte. Nej. Jag har inte kommit ner i hastighet tillräckligt mycket, helt enkelt. Det brukar man kunna bränna av rätt fort med bara lite svängar. Ja, jag får ta en liten tur runt här. Ta en låg över fältet så evakuerar jag fältet så länge. Lugnt. Vad har vi för reservfält ifall fältet blir blockerat? Jag ser det över dig, Shooter. Jag ser dig. Shooter startar av bara fart. Reservfält i Anapa eller Krymsk. Okay. Så vi har inte mycket till reservfält här. Det var inte direkt så att man kunde landa på taxibanorna på den där, eller? Nej, jag vet. Shooter är det i alla fall i luften. Vi lastar upp och slår på konvojen igen om vi kan, eller? Yes, nu gör vi det lite mera individuellt, men det är... Det borde fortfarande gå för det att helt enkelt bara slå in B3 i navigeringen och få en hyfsad kurs mot målet. Passera 421. Kommer runt i svängarna nu tillbaks in mot flygfältet. Yes, kom ihåg att ta det lugnt och försiktigt. Ja, då. Du har gott om tid och gott om bränsle. Ja, då. 430. Landningsstället. Jag gillade verkligen jakteskorten. Ja, det var lite coolt faktiskt. Ja, man glider söderut hela tiden. Ja, verkligen. Shooter är i luften redo att följa upp eventuellt anfall med sjömålsrobot. Uh.
Unknown, det är antagligen shooters radar som gick igång. Ja, ja, min radar är fortfarande igång av någon konstig anledning. Jag insåg att jag hade radarn bunden på en fyrhatt, men inte knappen för att stänga av den tydligen. Det är jättefrustrerande om jag får säga det själv. Just nu önskar jag bara att jag skulle hitta någon knapp som heter radar off i kabinen. Nej, du sitter på spaken där. Om du inte gör någonting, Erik, jag ska se vad 5 sekunder full gas gör. 1, 2, 3, 4, 5. Inte inne mig, tack. Nej. Holy fuck. Intervju nästa vecka. Det var. Vem skickar det klockan 10 på kvällen? Ja. Det är jättebra. En workaholic. Antingen det liksom. Jag har gått igenom de här sökningarna hela dagen. Jag har inte hittat någon. Ja. Det intressanta är att det blir hos en av mina demoner jag får jobba i sådana fall. Kliro. Om ni inte vet vad de sysslar med kredit. Aha. Jag tror jag har deras app. Det kan ha varit Track IR när jag tog igenom dem. Oj. Ah, repris! Nej, du klarar det här. Avbryt hellre än att krascha. Ah, det är inte kraschad. Än så länge i alla fall. Det är rätt ton. Jag ska försöka se dig bara vart. Jag står på marken. Hittar vi något fartyg? Kolla, använd kommunikationsmenyn. Välj Ground Crew och välj Repair. Det ska funka nu. Ja, vi ska se om vi kan göra det. Communication, Ground Crew, Repair. Ja, precis. Shooter. Shooter är här. Du som har radar, du kanske kan ge oss en fingervisning om var målen finns. Jag ska bara slå över till ett radarläge som faktiskt ger... Yes, 2 sekunder. I gengäld så kan vi ju avslöja för dig att det är ganska rent här, så du behöver inte vara rädd. Målen ligger 120 mil, eller 12 mil min klockan 11, borde det vara. Det låter som att det kan stämma. 12 mil min klockan 11, det är för mig ungefär heading 187, och den borde funka för er också. Jag står vid sidan om basen här, jag tror jag har tappat ett hjulpar. Som sagt, kontakta Ground Crew via via communications menu. Ja, det har jag gjort. Har du fått bekräftelsen om att de kommer reparera dig? De svarade i alla fall. Vi ska se, vi kör igen här. Request repair. För då kommer den bli en nedräkning till hur lång tid det kommer ta innan planet repareras i alla fall. Mm. De säger bara copy än så länge. Vänta och se. Viggens reparation har varit trasig jättelänge. Jag vet inte om de har fixat den. Men de borde ha förra patchen gjorde de det, tror jag, men... De påstod det, men jag har aldrig prövat det. Jag har inte kraschat en Viggen sedan dess. Nej, jag var länge sedan jag försökte också. Shooter har fortfarande kontakt. De är min klockan 10. Sjöradar hade ju varit trevligt. Det är det man får när man flyger landbaserat. Vill ni att jag går in med sjömålsrobotarna först och eventuellt försöker plocka ett eskortfartyg eller två? Kan du väl... Om du kommer ikapp oss? Vi får se. Om ni ser dem så tveka inte att anfalla, det är inte så... Men jag kommer inte avlossa sjömålsrobotarna förrän jag har
bekräftelse på att ni inte anfaller någonting under tiden. Vi vill ju inte anfalla samma mål. Nej, vi kan ju avbryta och cirkla under tiden. Yes, så anfall så länge. Målet är nu min klockan 12, heading 180, ungefär, jag skulle säga 99 mil. Jag har inte dig på länk. Nej, jag tror han flyger för lågt. 20 feet wet. Jag ligger på 250. Fick du en reparation förresten? Nej, det är, de säger copy, men sen så händer ingenting. Inga bilar, inte någonting. Jag står här vid sidan om. Brinner inte i alla fall, så det är positivt. Alltså, vad det ska dyka upp, det är uppe i hörnet så dyker upp en repair in. Någon sån textbremsa. Nej, ingenting sånt. Är du helt avstängd? Nej. Stäng av planet helt och hållet. Kontakta ground crew, begär elektrisk kraft. Stäng av planet helt och hållet och pröva repair då. Öppna huvuden för säkerhets skull. Jag har inte stängt av ett plan överhuvudtaget. Samma process som du behöver göra det. Stäng av de där brytarna framför gasreglaget i princip och så trycka på gasreglaget så att det går tillbaks till avstängt läge så att säga. Ja, slå ut av dem bägge två här nu. Ja, nu tystnar den. Så jag gick upp det dit. Försök igen. Du kanske måste öppna huvuden för att kunna ropa. Jo, men precis. PS, så. Ja, i ungefär 5 minuter på målet. Ja, precis. Kan det vara det? Det är som ingen... Ja, eller nej. Vad kan det vara? Yes. Målet ska ligga i den riktningen i alla fall. Vi måste vänster, alltså. Nu, där. 170 sekunder för repair. Det är bak. Bra, då får du en repair snart helt enkelt. Det stämmer ju inte riktigt överens med Monsieurs avståndsanvisningar. Vad har du för avstånd till målet? Mitt avstånd borde vara ungefär 44 mil nu. 4 mil, 40 kilometer, det borde vara 20. Jo, men de borde ligga precis bakom oss då. Fan, mitt te är kallt. Finns det inte en vattenkokare i väggen? Jag går runt och börjar leta. Antagligen har någon just hällt ner vodka i ditt te. Shuri har visuellt på konvojen. Jag går in med sjömålsrobot första. Gör det. Då får vi en fackla att kolla på sen. Markera mål. Tack! Jag går över till luft till grund. Detta är den final campen. Grundstyck. Ja, jag har visuellt. Som sagt, invänta anfallet med sjömålsrobot först. Så försöker jag sluta. Jag försöker så gott det går rikta in anfallet mot täten av konvojen. De är min typ rakt norrut. 0 grader typ. Från mig. Ja, men nu tappar jag dig. Fällning om 3, 2, 1. Robotar är iväg. Jag ser robotarna. Gott så. En minut. Jag har dem. Ja, visuellt. Och konvojen också. Jag tror en av dem kommer gå mot ett eskortfartyg, men vi får se. Jo då, en av dem går mot ett farligt eskortfartyg. Andra robotens mål är oklart, men antagligen en tanke. Det verkar vara fraktfartyget precis bakom där. Ja, jag går mot fraktfartyget. Det stora? Ja. Träff i mål! Ett eskortfartyg är sänkt. Två träff. Och en mål ner.
kommer mot L1. Alltså mina robot har haft en enorm träffrekvens. Alltså där är ingenstans att gå. Ett vän till Pinko. Kom ihåg att det bara är fraktfartygen ni behöver bry er om. Ni behöver inte sänka eskorten för mission complete. Snyggt! Nu måste jag göra en fullständig startup här borta, eller hur? Ja, det måste du. Inget. Eller? Fick jag inte... Nej, jo, jag fick iväg två. Okej, vad har vi kvar? Vi har en eskort och sen en liten skit. Har vi verkligen rensat så jäkla rent? Shuri har okänd radar klockan 11, men... Förhoppningsvis är inte det någonting om oss för. Ni har ett fraktfartyg och det civila fartyget kvar, men jag tror att någonting precis stod ner nära ett av fartygen i alla fall. Jag går in för... Det där blir en miss. Jag är borta. Har inget mål. Jag har inget mål. Du har ett fraktfartyg som lever fortfarande. Där, jag har ett mål. Och ett civilt fartyg som lever fortfarande. Ska vi bomba dem verkligen? Alltså, de är en del av den fientliga konvojen. Antagligen är det rekvirerat som truppfartyg. Oh! Vad hände? Du blev nedskjuten av en automatkanon på en av eskorterna. Hade vi en sån jävel? Helvete. Jag trodde det var mig de sköt på. Fuck. Alltså, jag hade inte sett ett spårljus innan. Okej, det är bara det där civila fartyget kvar och ingenting annat. Ja, vad hände med det militära fartyget? Det finns fortfarande kvar, men det är inte ett primärt mål. Utan ni... Här kommer Sur-27orna tillbaka. För att eskortera mig. Det där sög. Shit alltså. Och direkt alltså, träff på en gång. Alltså de... Men jag hörde radarvarnan börja tjuta som fan och jag var ute och skulle titta på vad mina bomber höll på med, så... Nej, alltså Vision, det där är robotbåtar. Och är det en intressant detalj som ryssarna gav sina robotbåtar den här perioden, så var det att de tänkte att okej, de ska duellera med robotbåtar, då behöver de kanske inte nödvändigtvis luftvärnsrobotar. Men vi ger dem liksom Kashtan-batterier. Ja, precis. De ger dem Civis. Så att de kan överleva fientliga robotanfall. För tanken var att de skulle duellera fram och tillbaka med robotar. Fair and square. Och det är det där jag menar. De är så små, så de, alltså... Man såg dem inte. Jag har dessvärre ingen bra målangivelse för dig, Airfix. Nej, jag har lite tappat bort dem här. Men jag tror att jag kommer dra iväg hem, landa och sen så nöjer jag mig vid så. Säger ni, det finns inte så mycket kvar att skjuta på, eller? Det finns ett civilt fartyg. Problemet är bara det att våra robotar går över det. Det finns en robotbåt som du behöver hämnas på. Ja, skjut på robotbåten. Slå över robotarna till enkel i sådana fall. Eller för sig, du kan nog fortsätta gå på grupp vid närmare eftertanke. Nej, grupp är inget bra. Då borde en gå mot robotbåten och en borde gå mot civila. Alltså saken är att sätta enkel när man anfaller en grupp inte heller riktigt rätt svar. Alltså, robot 04 är lite kinkig. Ja, ett problem. Jag står på gräsmattan här bredvid. Så den där tack-vion blir intressant. Ja, det kan jag också säga att den... Alltså jag var ganska lågt, men vad fan på 1000 meter i alla fall. Glöm inte att ladda om. Du har inga vapen på ditt plan. Det är precis vad jag är på väg att ska göra nu. Låt så.
Hur går det för dig, Apex? Jag har precis återupprättat visuell kontakt med båtarna. Och du kör ett pop-up-anfall. Det roliga var att jag hörde att du svor till innan Airfix. Alldeles innan där. Jag tänkte, nu kolliderar vi eller någonting. Men det... det var nog när du fick radarvarningen. Ja, precis. Jag fick radarvarning och... alltså jag tittade utifrån för jag försökte följa bomberna in. Då har jag tappat honom igen i jäveln. Ja, alltså han är så jävla vit så han är ju identisk med alla vågor. Så jag följde bomben in, då såg jag en massa spårljus som gick upp mot kärran, så jag hoppade in fort och liksom plattan i mattan och undanmanövrar liksom. Ja, fan, det ser bara ut som jag har fått en enda robot, sjömålsrobot. Ja, det verkar det som. Men vänta lite, de har inte sagt rearming complete, eller hur? Jo då, de sa det alldeles nyss. Okej, men pröva... igen då, helt enkelt. Mm. Eller så är det kanske så att de ska ha tillräckligt många sjömålsrobotar. Så kolla pilonerna så att det inte råkar tippa. Nej då, det sitter sjömålsrobotar. Det sitter robot 04 på bägge två. Ah, okay. Det är lugnt. Bla bla bla, fuel. Ja, men den kan vi väl ta upp till max också. Vad så du vet, du kommer ta dem mer... Där! Du har den nedanför dig. Yes, jag vet. Jag vet, jag ser honom. Också. Inkommande eld. Mm. Finns något vapen som fortfarande flyger över bergen tydligen? Och så kom jag för långt bort och tappade honom igen. Då har vi soppa. 4000. Kommer du ihåg när vi anföll de där små patrullbåtarna under Varangien? Ja. Det var verkligen ett helvete. Men alltså, de åtminstone kunde lämna lite liksom, du vet, svallvågor. Ja, alltså, de ska ligga för rätt hög fart, så man tycker att svallvågor borde absolut ses. Alltså, det är också en intressant aspekt, Pia flickan. Att när det kommer till att upptäcka fartygundergång, då är att hitta svallvågorna det bästa sättet. Så man följer helt enkelt svallvågorna till liksom... till målet. Det är fan inte som de vill lasta på mer än en sjömålsrobot här. Om man skriver anledning. Jag kanske stal alla. De har inte lastat av resten från Hercules än. Och de bara liksom, fuck you! Liksom, din kompis har redan stuckit iväg härifrån med fyra sjömålsrobotar. Vi tänker inte plocka in en till i verkstaden för dig. Du får ta det du kan, liksom. Ta Arak istället. Skitsamma. Vi flyger iväg. Frågan är vad som händer nu. Hur sned kommer att bli med mig? Ja, alltså den är jättetung. Den väger typ 500 kilo, tror jag. Det kommer bli svårt. Ja, någonting du kan ju prova. Sånt. Vi testar för fan, kan jag få trimma helt enkelt lite. Men Vision, du kan ju hoppa in som spectator och leda in Airfix mot målet om inte annat. Ja, jag flyger här nu liksom såhär. Men när man trimmar, om man har den på vänster vinge, ska man trimma till höger vinge då, eller? Mm. Får vi se vad som händer när vi drar iväg. Mm, har vi passerat? Ja, vi startar. Jag måste kolla den här starten. Jag också. Den här går överhuvudtaget. Oh shit, den är sned som fan den här. Oh my god. Kom. Ja, men nu. Det gick bra. Du är i luften. Ja, färdigt. Och ställ intakta också. Ja, bra. Där då flyger man direkt mot B3. Ja. Gör så. Härligt nu. Nu kan du ta den där lilla... nesliga fregatten där. Ja, den ska jag göra. Ajsan. Jag har ställt inne på enkel nu. Ja, precis. Ja, det är inte så att du har så många fler, men att eftersom du bara har en så är enkel det bästa målet. Mm. Bomber iväg. Bomber iväg.
Airfix. Du har Airfix, har du mål klockan 12 sen också. Okej. Okay. Jag måste ha träffat nära i alla fall. Dina bomber har inte ens gått i vattnet än. Nej. Men alltså tips Erik är ju att du ställer in low drag. Där har hade jag gjort det. Nej. Ja, det står low drag på här. Gör det? Jaha. Ja. För jag såg klaffarna ute. Ja, jag såg också bromsfenor, så du har high drag. Ja, fast jag har low drag enligt menyn. Det var konstigt. Ja, men det är ju förmodligen så att det inte är synkat med era klienter bara. Ja. Ja, där är den ja. Din sexan är... Den är kvar där. Har du visuellt på honom? Nej, jag har inte det. Din nia, eller åtta, nio... Pia utlovar att hon mot Airfix. 11. Har du en förseningsbak? 11 låg. Make up traffic, Enfield 1-1 incoming. 9. Typ 5 kilometer ut. Ja, jag ser. Jag ligger 15 mil ifrån BT. Jag tror jag går på den andra skojaren den här gången. På väg ut över bergen. Jag ska se om han skjuter på dig. Ja, det är han det går på. Det var han som sköt ner mig. Ah, eldgivning. Oh. Han, du är träffad. Yes. Du lever. Alltså, de är för OP de där jävla korvetterna tycker jag. Eller det är de kanske inte, men de måste ju ha världens rad. De är ju värre än en skilke. Alltså, de har ju CIVIS-system av en anledning, så. Jo. De bara fyller ju luften med bly och sen ska de försöka flyga igenom det. Det kan ju inte vara lätt. Det är inte avsett att vara lätt heller. Nej. Det är därför de har de här CIVIS-erna. Men som sagt, de designades för att gå i robotdueller. Nej, jag avbryter och går hem. Okej, okay, det innebär väl att sjöfågan får avfyra sin robot så får vi se. Jag kan ha bränsleläckage. Det kan bli en punch out. Bara du kommer in över land så. Alltså du borde klara dig till make-up tycker man. Så länge du går högt så borde det gå bra. Jag ser till att banan är ren och fin innan du kommer hit. Ja, vi får se vad som händer. Alltså saken är den, allt tung material är redan borta, så fas 2 kommer redan bli avsevärt enklare. Robotbåtarna kommer inte ha något värde av att stanna i närheten av Sochi om vi sett. Fan, om man ligger över de här bergen, det är inte så kul att stryka över trädtopparna där. Fan. Det är ju det som är det roligaste Viggen, att stryka med trädtopparna i bergen. Jo, men... Det är inga lufthot kvar heller, så du skulle kunna ligga på den där höjden ungefär. Ja, okej. Okay. Alltså, den här ligger för fan på 2000 nästan, nej. 1500 ligger. Ja, jag har inte märkt av något lufthot i alla fall. Jag ställer ner det, jag insåg precis... Det finns ingenting på länken heller. Jag insåg faktiskt att jag hade inte kollat om jag hade fällt ner mina ställ. Jag var väldigt glad av att det visade sig att jag antar att jag hade gjort det av liksom... Det är en jäkla vana. Vafan, de tankar mig med 60%. Vad är det? Fan, tog jag all soppa för dem. Och alla de sjömålsrobotar och allting. Ja, så. Du klarar det fram, du är ute vid havet nu. Ja. Det kan också vara så att på grund av att ditt plan var reparerat, att det finns gamla prioriteringar. Men... Vi får se hur de prioriterar mitt plan. Jag har precis... Vänta. Vi ska vara lite clever här. Vi ska köra reversatorn igen. Jag vill inte köra till nästa avfart. Så vi backar. Alltså det är någonting med Viggen över snötäckta berg med skog på. De är så jävla snyggt. Jag har tagit 1000 bilder på det idag.
Det är jävla läckert att se Viggen liksom live också. Det är amazing. Sån jäkla kärra alltså. Alltså vi var så bortskämda i Uppsala där på flygdagen. Därför då hade de två Viggens. En SK och en AJ. AJS. Det är coolt. Ja, vad tror ni? Ligger den fortfarande bortanför B3 den här konvojen nu och lallar? Eller den sista fregatbåten? Använd dig radarn. Ja, kolla radarn. Finns av en anledning. Oh, ja. Men nu är det, tror jag, två bruttar bara kvar. Ja, och de borde fortfarande ligga nära varandra, så nära varandra så att de kan faktiskt uppträda som en blupp, så att säga. Men kan man se någon skillnad på radarn på dem? Nej, det går ju inte. Nej, det kan du inte. Och din robot kommer inte se särskilt stor skillnad heller. Nej, men den kanske, om den skiter i den civila båten och kanske den siktar in sig på den militära, kan man hoppas på. Du kan ju hoppas på det eftersom den militära kommer vara det större ekot. Ja, ungefär. Och det är bara att ställa in den på enkel och vara... ställa in på enkel, rikta, skjut. Mm, den är inställd på enkel och rikta. Jag vet inte fan, nu kommer det gå med soppan, men som sagt, kan jag bara komma in över land så kan jag alltid ejecta där. Alltså så länge du inte använder... 60% borde vara tillräckligt för att ta sig ut hit och sen... Alltså det är inte lång flygtid från makeup. Det ser bra ut. Fan, jag har några ekon till vänster om mig. Det kan det vara. Kan vara dem. Två stycken separata, vi ska ta dem på dem. Ja. Kör du parkerar? Åh, nu kommer de att få... Vad är det man använder för att se fiendevy? Alltså, de måste ju vara spectator för det. Jaha, ja men det är inte det, va? Eller det kanske är. F9. Ja, jag har fan två ekon där nere. Nej, inte det. Fartyg. Men om du går ut change role... Om du går ut select role... Ja, just det, du kan inte se, du måste vara spectator för du kan inte se för du är blå. Ja, men jag skiter i det. Jag följer Henrik här. Nu har du brännare på att spara bränsle. Ja, spara lite här. Jag kommer ner lite också. Är det inte som så att man ska skjuta den här sjömålsroboten mellan 450 och... lite högre om mig. Kan man inte skjuta dem på lite lägre håll? Nu ligger jag ju för fasen på 1200. Går det, jag har efterbrännaren på igen. Nej, jag vet. Ja, jag tror du kan fälla den från den där höjden, men den kommer ju att gå ner.